ta tillsammans. Det är på rätt ställe men inte så tydligt. Det är ju djävulen som sagt som har fiolen och leder soldaten ifrån sin älskade in i fördärvet så att säga. Så att det är någonting med karaktären i den här att vi verkligen får det är verkligen vulgärt och fult ska allting vara. Att vi verkligen får fram hela den karaktären. Helt rätt karaktär. Jättefint. En gång till, eller? Ja, gärna, ja. Gärna. Betänk gå inte längre än du får, för då prinsessan lägger sig till sängs i Jenjas spår. Och då, min prins av ädelt blod, ska du bli varse. Det är slut mitt tålamod. Så du dras ner till helvetet, där du ska stekas på mitt spett. Taka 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 tam. Betänk. Ja, och här sätter ju... Ja, precis. Och kontrabas och fiol sätter igång igen på den takten när du ska börja, så att säga. Så att du har... om man tar här. Du skall ej övergå dess gräns, ty mitt är riket där det... Taka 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 tam. Betänk och inte längre än du får, för då prinsessan lägger sig. Sen är jag på spåret. Ja, precis. Ja, sen är det bara. Så det är just den lilla övergången. Ja, jag har noterat. Tack, tack. Ja, toppen. Och applåd, tack, vet jag inte hur vi ska göra. Men ska vi ta det efter genrepet, eller? Ja, vi tar det efter genrepet. Eller, det är väl bara... Det är väl bara så här. Ja. Men du kommer in, helt enkelt. Kommer in, ja. Ja. Blomsterhyllningarna kan vänta i kulissen och så kan vi hämta med dem sen när vi kommer in. Ja, just det. Ja, precis. Korgarna, flaskorna, paketen, precis, ja. Kransarna. Ja. Ja, precis. Men ska vi göra så? Djävulen dyker upp framför honom. Han har på nytt fiolen. Soldaten har sänkt sitt huvud. Han följer djävulen mycket långsamt, men utan att trotsa.